Hola, hola amigos, välkomna till Kanal 7. Min gäst idag heter Sverker Göransson. Välkommen Sverker. Stort tack. Sverker Göransson är Sveriges överbefälhavare. Överbefälhavare är den högsta militära posten i Sverige. Var militär ditt drömyrke, Sverker? Nej, det kan man inte säga. Inte. Det fanns inte ens på kartan från början. Men vilken annan yrke skulle du valt om du inte var i militär? Ja, jag tror alltså ambitionen från allra första början, det var att bli civilingenjör i elektronisk värld på något sätt. Mm. Men jag tror att jag hade jag fortsatt där så hade jag nog inom ramen för det yrket också gett mig på det mänskliga mötet. För det är faktiskt det som har gjort att jag har stannat kvar i det militära. Mm. När visste du att du skulle bli militär? När? Egentligen inte förrän jag hade gått igenom militärhögskolan på den tiden. Det hette Krigsskolan Karlberg på den tiden. Och jag bestämde mig egentligen inte slutligt förrän att jag hade gjort den utbildningen. Mm. Du var biträdande militärattaché i Washington. Mm. Vad gör en militärattaché förutom att delta i massa cocktailträffar och sånt? Ja, inte så många, möjligtvis i början. Men nej, man kan väl säga så här, varje svensk beskickning, alltså ambassad utomlands, är som en liten regeringsrepresentation. Alltså ambassadören är lite statsminister där ute. Och han har också en försvarsminister eller försvarsrådgivare, och det är attachén. Mm. Just i USA så består försvarsavdelningen då av lite fler. Det är 4 i uniform. En för varje försvarsgren och så en chef. Mm. Och då blir det olika frågor kring att berätta hem hur agerar, tänker amerikanerna i olika frågor. På vilket sätt umgås vi med dem och militärt, samarbeten och så vidare. Så det är en väldigt annorlunda arbetsfält mot jag som officer hemma i försvarsmakten. Det är det. Mm. Du var 11 september i Washington. Det stämmer, ja. Var du i Pentagon den dagen eller inte? Inte just den dagen, och det ska jag kanske vara glad för. Men, men jag var faktiskt där dagen före, och det var ganska normalt att man var där ungefär en dag i veckan för att utföra det jobbet jag just beskrev. Så du delar av flygplanet som attackerade? Ja, vi var där omedelbart efter. Inte samma dag, men dagen efter. Det var väldigt svårt att tala om vad som är det ena och det andra, vi var där dels för att man kände människor som jobbade där och också människor som stupade i händelsen. Sen var det väldigt viktigt för våra barn. Alltså såväl vår dotter som son. Så du var med din familj där? Ja, men. Ah, okay. De hade ju kamrater i skolan vars föräldrar gick ut i 11 september. Mm. Så att det var väldigt viktigt för barnen att få titta på platsen där också. Oj. Hur många dog i Pentagon? Ja, nu kommer jag inte ihåg den exakta siffran. Jag skulle säga någonstans mellan 150 och 170. Men det var både människorna i flygmaskinen och i byggnaden. Hur var stämningen där i själva befolkningen på gatorna? Eller? Initialt så blir det, tror jag, precis som på många andra platser, alltså det blir lite kaotiskt först. Mm. Alla är misstänksamma. Ja, och sen blir alla väldigt misstänksamma. Mm. Kan jag lita på dig och du på mig? Så man tittar väldigt mycket över axeln och överagerar skulle jag säga. Men sen blir det också en nationell samling. Det blir väldigt viktigt vad man tillhör och månar om varandra. Vår son som då spelade hockey, där sattes det naturligtvis amerikanska flaggor på hjälmarna. Ett särskilt tygmärke på tröjorna, United We Stand. Väldigt mycket nationell samling. Vad var din första tanken när det blev de här attackerna? Alltså först, som militär? Ja, alltså först var det väldigt svårt att förstå vad är detta. För de första signalerna var ju att det var någon liten privatflygare som hade orienterat fel. Och då pratade vi om World Trade Center i New York. Mm. Sen efterhand som tiden gick så kom det fram väldigt mycket mer antagande i medierna om vad det här kunde vara. Och då började ju spekulationer. Var det här i början på någonting annat? Alltså skulle det bli mycket större? Mm. Så att det var ju... Det blev en konstig stämning och konstig miljö. Alltså i vissa dimensioner har jag sagt när jag berättade hemma. Ja, alltså det fanns inslag av det jag upplevde på krigets Balkan. För det blev väldigt mycket kontroll. Det blev väldigt mycket alltså militärpoliser inne i stan och på olika platser. Alltså en konstig miljö. Sverker, militärer tycker mycket om utmärkelse och medaljer och sånt. Jag har en lista här, men vad är du mest stolt över de där som du har haft?
Du menar soldaterna eller? Där finns många, många medaljer. Vilken är mest stolt över det här? Till exempel det här amerikanska... Det är ju en erkänsla från amerikanerna för det jobb som jag gjorde när jag jobbade där borta. Mm. Alltså det finns en grad av stolthet i allihopa. Jag tror de som är viktigast för mig utifrån soldatperspektivet, det är insatsmedaljerna. Det vill säga den jag har fått för FN-insatsen på Balkan och också dess efterföljare som sen blev NATO. Mm. Alltså där jag de facto har utövat mitt ledarskap i ett förband i fält. Mm. Sen ska inte det förringa det andra, men alltså det är olika grader och i olika dimensioner, så att det tror jag är viktigt. Vilka betydelse har du sådana som finns där? Alltså, det här är FN-insatsen på Balkan, den som kommer efter är NATO-insatsen. Den här som är där, det är en erkänsla när jag var brigadchef på Livgardet som ligger norr om stan här i Kungsängen. Mm. Sen finns det soldatmedalj. Och sen finns det en relation också här för Korea-veteraner. Mm. Och det är inte för att jag var i Korea. Nej. Utan det var faktiskt för att jag jobbade ganska intensivt för våra Korea-veteraner när jag var i USA. Så att de så småningom fick erkänsla för sin insats under Koreakriget. Och då tyckte de det var bra, så då belönade de mig lite grann också. Så verkar du gjorde några kurser vid den amerikanska armén i Kansas i USA. Där du var en av de främsta bland de utländska eleverna. Varför? Varför var det så bra? Nej, alltså å ena sidan kan jag väl säga det är på något sätt ett tecken på den kvalitet vi själva har i vår utbildning hemma. Mm. Den skolan jag gick där, det är väl att likna vid det vi har hemma här, alltså Försvarshögskolan. En skola med en blandning av vanliga civila akademiska ämnen, alltså historia, statskunskap, men också militärspecifika ämnen som vi då kallar taktik och operationer, alltså hur man ska föra militära förband. Nej, jag tror inte, det var inget konstigt. Vi har väl en bra utbildning själva och jag använder delar av den utbildningen där. De flesta officer följer den här vägen via USA och gör kurser där. Varför inte England eller någon annan? Ja, men vi är på alla ställena. Alltså det finns ett sedan länge upparbetat samarbete med ett antal länder i de här så att vi har ett utbyte. På samma sätt tar vi emot elever här företrädesvis dock från de nordiska länderna för vi har ju ännu inte hela undervisningen på engelska, vilket är en förutsättning att vi ska kunna ta emot vissa. Men vi har haft både amerikanska, tyska, norska, finska, danska och så vidare även här. Så att, nej, vi är också på ett antal ställen. Men sen gäller det ju att välja platser också där det blir en win-win för båda sidor. Alltså det ska utveckla våra killar och tjejer. Men vi ska också ge dem någonting att förstå hur tänker vi i Europa, om vi nu tar USA som exempel. Mm. Och det försöker vi göra. Yeah.